F19 familjen Svensson betalade 1 år 28 350 kronor i ränta på sitt lån. Räntan var 4,20. Hur stort var lånet? Vi kan göra så här. Förut så gjorde ni så här. 28 350 kronor motsvarar 4,20%. Det gjorde vi. För att få 1% så dividerade vi den. Vi ville ha 1% så vi dividerade med 4,20. Då måste vi göra här också. Så får vi 28 350 dividerat med 4,20. Så får vi 67 750 kronor. Det vill säga, om vi vill veta 100%, så får vi 6750. Varför säger jag 6750? Kronor multiplicerar med 100. Så får vi 2 till där, så. Och 2 till. Så 675 000 kronor ska det vara. Finns det annat sätt att göra? Ja, det finns säkert sätt, olika sätt att göra. Om vi tittar på hela, med mina trianglar här förut, så har vi hela där. Andelen där. Sen delen. Så ser ni att 28 000 är delen. Så om vi tar hela då, jag kan ta en annan penna så att ni blir inte förvirrade. Så har vi hela. Är lika med delen. Dividerat med andelen. I decimal form. Så har vi 28 350. Dividerat med 0,0420. Så 28 350. Dividerat med 0,0420. Så har vi 675 000. Kronor. Exakt samma som vi fick där. Finns det mer annat sätt att göra? Det finns. De säger så här, 100%, det vet de inte. Så skriver de extra. De andra som gör med den här, på det här sättet. Och vet de 4,20? Jo, det är 28 350 kronor. Nu kan de göra så här. Som ekvation, x dividerat med 28 350 är lika med 100%. 100% dividerat med 4,2. Så om man multiplicerar både led med 28 350, det här blir 1 nu. Så om jag multiplicerar allting den här, 28 350, multiplicerar med 100, så får jag 2 835 000 dividerat med 4,2. Så fick jag också exakt samma, 675 000 kronor. Ska vi titta på B då? Med hur många kronor ökar räntan på ett år om räntesatsen ökar 0,7% enheter? Så har vi B här. Så har vi 4,20% adderar med 0,7% enheter. Så har vi den nya räntan, blir det 4,9%. Procentenheter då, inte procent. Jag skriver PE just nu. Procentenheter. Så har vi den räntan är 4,9. Så har vi ska räkna räntan nu.
Eller kan man räntan är exakt samma som delen som jag har chattat lite mer nu. Så har vi multiplicerar kapitalet eller hela, alltså 675,000. Multiplicerar med andelen som är 0,049. Så 675,000 multiplicerar med 0,049. Så fick jag 33,075 kronor. Så om man räknar skillnaden mellan dem så 33,075 kronor. Så det här med 28,350 kronor. Så fick vi, subtraherar vi med 28,350. Så det var, oj vad mycket, 4,725 kronor. Det var väldigt stor skillnad. Men bara med tanke att det bara 0,7% enheter. Men med tanke på att det är redan dyrt från första början.